jävla tätt. Jo då, vi drar ett snabbt intro. Det är ingen fara. Nej, det är ingen fara det här. God morgon! Nu sitter jag här med grabbarna från Team Brunjädda. De är ute på sitt första ismeterpass, så jag ska väl egentligen guida dem lite grann i hur det här går till. Riktigt taggad på att se vad den här sjön har att leverera ifrån isen. Nu kör vi. Let's fish! Du satt ju precis ute. Ja, det tog 10-15 sekunder. Ja, jag hörde hur det rasslade till bakom er. Han är bortåt. Stack in. Det här är ingen skit. Nej, det här är ingen skit. Jävlar. Jävlar vad han sög i sig då. Han skulle ha äta kroken. Så är jag. Ja, dagens första. Kom efter cirka 20 sekunder och lagt ut den. Fin liten ackare. Ska få simma hem. Det är min första release på isen. Snyggt! Då är vi igång. Då är vi igång. Ja. Nu är du fäll på mitt spö här. Jag har knappt hunnit sätta ut alla spön. Ah, den har spottat. Jag bara sprang för långt in i nöden. Åh! Ja. Ja, den där går. Där ser du hela spöet, Victor. Den var väldigt liten. Den där kan vi ju agna med. Ja, ja. Klassiskt. Jajamän. Egentligen Lasses tur att dra, men han står och pissar. Ger man bort ett spö, ett fäll, då brukar det resultera i storfisk. Jag hoppas att jag tar en riktigt fin gädda nu. Ja, den här. Ja, den här är bättre än de två i alla fall. Det är bättre. Ja. Jo då. Lite bättre. Det är bara för att han gav bort fället nu. Så då, kämpa lite. Ja. Kommer här. Ja. Jajamän. Jag fick ta Lasses fäll. Och det resulterar i en lite bättre fisk för dagen. Typ en 70 fisk. Den har lite iglar på sig, så det är ett tecken på att de inte är så aktiva just nu. Står på botten. Men tack för fighten. Nu ska få simma hem. Så är jag. Jajamän. Jag tänkte visa lite hur min utrustning ser ut. Jag kör ett lite kortare ismeterspö, Wiggler Medium heter det här. Med en lågprofil multirulle ifrån Wish faktiskt. Den funkar klockrent till isfisket. Värdelös att kasta med. Men den går ruskigt bra till det här fisket. Vi kör ju med spöhållarna från OFC. Har funkat klockrent de här passen vi har använt dem. På linan hänger jag en krok i storlek 4 för att inte skada fisken så mycket. Upp till ett lekande. Ett beteslås för att kunna hänga av tafsen under transport. En gummipärla, 8 gram sänke och en frysplugg. Det är den utrustningen jag kör med. Mörtleverans. Och här kommer en liten rackans mört. Tack så mycket. Där, ska jag få ner och jobba lite. Så, frikopplat och klart. Nu är det Lasses tur. Nu är det fäll igen. Han är redan framme. Så ja. Jajamän. Oj. Är det så?
en bra fisk till. Ja, det var också bra. Ja, ja, det var typ 70 fisk där borta. Oj. Ja, det här är min nummer 3. Ja. Störst idag skulle jag tro. Ja, nu ska jag stacka för att gå tillbaka. Nej, men. Tack för en bra fight. Feta och goa. Ja, kom igen. Tack och tack. Bra jobbat. Snyggt. Bra Lars. Vad gör du? Hugget idag. Va? Du är på hugget. Ja, det är. Vad är planen? Vad gör vi? Då ska vi flytta lite spön. Det händer för lite här inne. Jajamän. Så att, det är inte vanligt att vi gör det, men vi tar och borrar lite nya hål och så drar vi bort några spön längre bortåt i vattnet. Så att, vi sätter igång och borrar igen. Han stod där och höll mörten. Ja, han sitt. Jag hittade det själv. Aj. Utan att bitas. Så. Snyggt. Jag sprang. Förbannat. Ja, förbannat ja. Där kom den. 370 fiskar och resten små. Det är inte det snittet vi är ute efter idag. Men det kommer nog. Det kommer. Det är några timmar kvar. Det är snart dags för lunch. Vi grillar lite korv, sen hugger det. Klockan 1 hugget, då sitter tian. Då sitter tian. Ja, det kommer. Nu, det är bara nita direkt. Snyggt. Ja, det är fisk i alla fall. Nej då. Är det där fisk? Men alltså. Vad är det här? En ko i alla fall. Svannat. Ja. Nu är det min tur. Nästa är stor. För då, nu grillar vi korv. När korven är färdig, man sitter där med räksallad i mungipan. Franco, spring! Var? Där nere. Ja, jag ser det. Då kommer fisken. Nu är det dags. Och jävlar, hela spöet håller på att ryka ner. Hela spöet har rasat. Åh, nej! Nej, jag hann inte fram. Rullen kan inte ha varit frikopplad. Den måste ha fastnat i någonting. Jag hann inte fram. Du såg ju vad nära. Ja. Ja, det måste ju varit bättre fisk. Jag sliter ja, med sig. Ja, den här liten sliter ju inte. Det här har man ju sett på film bara. Ja. Åh, nej. Förbannat på den också. Ja, det där var typiskt. Så där då är lunchen uppäten. Vi har gjort en tredje förflyttning. Jag har begett mig ut på det lite djupare i sjön. Medans Lasse och Janne sätter längst en vassvik där vi har haft bra fiske på spinnfisket. Men jag sätter igång och borrar. Så får vi ut dem här igen. När isen blir blöd. Han sitter va? Ja. Är det bättre? Nej, han släppte. Nej. Nej, han kom nu med. Den är skaplig. Det är... Han drog. Typ en 70 fisk till. Det är den stor större ut. Mm.
Ja, kul kamp. Dagens längsta. Dagens längsta språng också. Så då? Ja, men tackar, tackar. Bra jobbat. Du gick upp i en ledning. Störst fisk idag också. Ja, helt otroligt. Att Nasse får sköta sig. Som vanligt. Ja. Och du och Lina. Ja. Är du beredd? Ja. Jag vill tappa spöt. Det där är lite bättre, eller? Nej. Du, ta Lina också. Ja, det är nog längsta för idag, eller? Hur många har du fått idag? Det är bara tredje. Ja. Det är dagens största. Jajamän. Det får räknas. Ibland. Bra jobbat! Vart är dyngsur? Jajamän, det är rätt. Helt rätt. Bra jobbat! Förbannat. Det var det värd. Ja, det var det fan. Jävla spring. Sådär då. Då har vi sprungit på sista fället. Det var tyvärr ingen mört kvar där. Gäddan snodde åt sig den. Och det var nog det sista vi gör idag innan vi börjar plocka ihop. Vad tycker du om dagen? Kul. Ja. Väldigt kul. Härligt. Jag har guidat bra. Förbannat absolut. Kul. Jag har fått dra de första gäddorna för i år. Och vi lyckas i alla fall dra en hyfsat bättre fisk. Så att, har du gillat det du har fått se, tumma gärna upp klippet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, för det uppskattar vi att se. Ses vi nästa avsnitt. Skitfiske på er. Let's fish!